försök inte svälja utan bara låt sprutan ner. Och det här med virvel, det finns inte, utan det är bara skaten. Då kommer kolsyran expandera i flaskan och spruta ner i magen. Okej? Okay? Vi har en expert. Så nu gör man. Och det kommer inte tömma den helt, utan det kommer bli fullt med skum här. Och det kommer vara lite öl kvar, men... Ja, det var så länge sedan jag gjorde det här. Så. Oj! Så är man. Var det slut? Kontroll. Det var skumt. Oj! Och det också kanske man blir lite så här. Men, gör inga, man kräkar, vi kan gräva en grej.